Jag tycker mobbing är fruktansvärt. Vi är väldigt dåliga egentligen jämt över att arbeta mot mobbing. Jag heter Laila Göransson och jag är 76 år. Jag har jobbat hela mitt yrkesverksamma liv som undersköterska inom äldreomsorgen. Och för 10 år sedan så gick jag i pension. Anledningen till att jag går som rastfadder, det är ju att jag vill ha en meningsfull uppgift. Det finns ju många barn som idag inte har den kontakten med äldre far eller morföräldrar. Och då är det viktigt att vi finns till för dem. Vi ska uppmärksamma om det är några barn som inte mår riktigt bra eller att man kan känna sig lite ensam kanske. När vi ser att någon mobbas, när man känner att nej, detta är inte acceptabelt, det kan vi inte ställa upp på. Då måste man ju gå in och prata med dem och liksom få dem att förstå att mobbing är inte, det accepterar vi inte. Och det är jätteviktigt att man ger dem en trygghet redan här på skolgården. Jag tror det betyder oerhört mycket. Det är många skolor som skulle behöva det här. Jag tycker att det känns viktigt att få göra en insats i samhället. Det är min skyldighet att ställa upp och hjälpa till.